Herregud i himlen. Är det inte smeden Plog? God afton. Sitter du där och lipar i din ensamhet? Ja, titta på smeden. Han tjuter och jämrar som en pissdränkt kanin. Är det frun fortfarande? Ja, jag har inte hittat. Ja, det är ett helvete med kvinnor. Och ett helvete utan kvinnor. Så vill man resonera ändå med slåget och slå ihjäl dem. Men det är som roligast. Kärringtjat och svinmat. Örskrik och pissblöjor. Vassa naglar och spydigheter. Hugg och slag och fans moster och svärmor. Och så när man ska lägga sig och sova. Blir det en ny melodi? Tårar, gnäll och jämringar i himlens höj. Varför kysser man inte godnatt? Varför sjunger inte en sång? Varför älskar de inte som när vi träffades först? Varför tittar inte på min nya särk? Bara vänder ryggen till och snarkar. Fy fan. Fy fan. Nu är hon borta. Gläd dig. Jag ska knipa dem i näsan med tång. Jag ska bulta dem på bröstkorgen med lilla hammaren. Jag ska knacka dem så lätt i skallen med stora släckan. Titta. Nu bölar han igen. Jag kanske älskar den. Du kanske älskar den. Då ska jag tala om för dig, din stackars förvirrade fläsklägg, att kärlek är ett annat ord för lusta, plus lusta, plus lusta, plus en förbannad massa bedrägeri, lögn, falskhet och allmänt lurendrejeri. Ja, men det gör ont i alla fall. Naturligtvis. Kärleken är den svartaste av alla pester. Man dog och det var någon glädje med kärleken. Den går nästan alltid över. Nej, nej, min går inte över. Jo, och då, din också. Det är bara några stackars fårskallar då och då som dör av kärlek. Om allt är ofullkomligt i denna ofullkomliga värld, kärleken mest fullkomlig i sin fullkomliga ofullkomlighet. Du är lycklig du, som är så oljad i käften och till och med tror på din egen rappakalj. Tror? Det är massa att jag tror, men jag älskar till goda råd. Det är de ett så får enas två. Så jag egentligen studerar, Karl. Jens, hur kan vi få följa dig genom skogen? Jag är så ensam och vill inte gå hem för det skrattar alla åt mig. Bara du inte lipar hela tiden, då löper vi ifrån dig. Jens! Vad är det jag ser? Hero. Vem är det som skymtar fram där borta i skogens bryn? Om inte min högt ärade, men vidhängande aktör! Du är således den smutsiga smeden som förolämpat min älskade dam, den allra som skönaste Kunigunda. Sa det hon hette, sa det. Kunigunda? Har du blivit döv nu också? Kunigunda? Lisa heter hon. Lisa Tok, eller Snok, eller Slampa. Lisa Drolös, Happa Lisa, Rumplisa. Åh, vad han är rå. Eller något bra på snusk, som du själv kan hitta på din lilla förgyllda skett, Johan. Åh, vad han är rå. Du hiskligt snaggar bastarda, sju skabbiga byracker och med vår i dina lusiga palter skulle jag drabbas av en sån gränslös skam över min person att jag strax befriade naturen från min generande uppsyn. Passa dig, din parfymerade... Slappidask. Slappidask? Så jag inte lägger av en fjärt som tvätt på ögonblicket för den heter taskspelarnas eget glödheta. Där ni kan sitta tillhopa och... Läsa monologer. Läsa monologer för varann. Tills det dammar ur öronen på fan själv. Bra och prov. Akta dig så jag inte piper i magen så tarmarna far ut genom öronen. Akta dig så jag inte lägger dig på käften.
så att du inte ens ska göra dina konster för turkar och kannibaler. Vad skrattar du åt? Det här är ju högst allvarligt. I de sydliga länderna finns det en sorts människoliknande djur som kallas apor. Och vad är det med det då? Ja, vad bara det? Plog, lilla plogen min. Va? Va? Lilla rara plog, förlåt mig för allting. Om ett ögonblick börjar hon gråta. Jag måste gråta, det är så hemskt allting. Och den där härnan har lurat mig så förskräckligt så det kan du inte tro. Men Kunigunda, om nu sanningen ska fram så... Snart kommer talet om älsklingsrätterna, vänta bara. Lille plog, när vi kommer hem så ska jag laga kroppkakor åt dig med rotmos och lingon som är det bästa du vet. Inte sant, lille plog? Ja, men först måste jag slå ihjäl honom där. Ja visst, slå ihjäl honom bara. Slå ihjäl honom riktigt ordentligt. Tycker inte alls om honom längre. Milde herregud, varför gav du oss kvinnan? Vet du vad han är? Bara lös skägg, löst händer. Falska leenden och inlärda tonfall och tom som en burk. Slå ihjäl honom du. Kära plog, om du trodde att jag skulle hålla något försvarstal för min så kallade verklighet så misstog du dig. Slå ihjäl mig bara, jag kommer att tacka dig efteråt. Vad säger du? Skådespelare skapar gripenhet och förvirring. Det är redan en halv seger. Gör någonting, stå inte bara där och glo. Jag måste ju slåss med, men han ska inte slå ihjäl honom. Han måste åtminstone rätta upp, men jag blir lika arg som nyss. Kära vän, jag sänker denna dolk i mitt bröst. Och min overklighet kommer raskt att övergå till en ny solid verklighet. Likets absoluta påtaglighet. Nej, vänta lite nu. Jag menar ju inte så illa. Jag förlåter dig, Kunigunda. Farväl, min vän. Bed för mig någon gång. Kära någon, inte menar jag så inte. Jag börjar ju tycka riktigt bra om honom. Han är död, alldeles kolossalt död. Jag har nästan aldrig sett en sån död skådespelare. Det är egentligen väldigt sorgligt det här. Fast han ville det ju själv, stackaren. Och henne ska man vara gift med. Nu har du i alla fall fått din lilla Lisa tillbaka. Är du inte nöjd? Hör Jöns, i största förtroende. Är inte livet ganska... Jo, det är det. Men tänk inte på det nu. Det är kollrigt. Det är vad det heter.